Här står vi med Moon Boo Boo från företaget A-Data. Och det här är en liten högtalare. Det här är för att hålla koll på ditt barn. Så den här har en inbyggd kamera. Den har en skärm där den kan lära ditt barn engelska, kinesiska, tyska och några andra språk. Du ringer upp den här med en app så kan du titta i kameran eller så kan du köra omkring hemma. Den finns än så länge bara på kinesiska så att det är lite svårt att demonstrera den. Men den ska komma på engelska till Europa antagligen 2019. Och den kostar ungefär $300. Sådär. Och som det står i beskrivningen så är den instant likable. Och det får man väl hålla med om.